Ja, tjena allihopa. Nu har jag äntligen kommit fram i alla fall och tänkte börja vlogga lite. Så att jag tänkte att vi börjar med att visa runt lite hur det ser ut här innan det ekar så förbannat in på toaletten, men det är jävligt fint. Så att, så här ser det ut. En jävla massa grejer lite överallt. Ganska snygg dusch. Ja, och så ser sovrummet ut då. Det är garderober, lite duschkrämer och skit om man vill köpa till det. Havsutsikt. Så att det är ankomsten i alla fall, men jag kommer inte berätta så mycket mer idag, utan jag körde imorgon för att det har hänt för mycket idag, så att jag är så jävla trött. Så jag inte sov någonting typ, och jag sov i 2 timmar på kanske 30, känns det som. Så att, men för att det inte ska bli så jävla kort så kör jag en när jag vaknar eller ikväll, eller ja, får se. Men jag ska vila ett tag i alla fall och gå in och käka lite, så att vi syns strax. Ja, god morgon allihopa. Nu är jag tillbaka här i blå typ Gran Canaria i alla fall. Precis vaknat för att käka lite frukost. Så att nu sitter jag i solen ett tag. Det tänkte jag göra. Som ni ser så blåser väldigt mycket idag. Men det är ganska fint här i alla fall. Jag vet inte riktigt hur mycket temperaturen står på. Vi kikar. Ja, klockan knappt 11, så att det är en 16 grader i alla fall. Men det var allt, det känns. Jag ska väl åka och eller gå ner på stan och kika lite och se om jag kan hitta solkräm och sånt. Så får vi se. Man får gå till dem också, så tror jag. Än inte jättemycket. Så att vi ses lite senare. Vi ser vad jag hittar på. Ja, sådär, tjena allihopa, nu har jag varit tillbaka lite grann här igen på kvällen. Har inte hänt så jättemycket, så jag har inte haft någonting att filma, jag typ mest. Ja, jag har varit ute gott, filmat lite och ja, sådär då. Men tänkte väl börja med att berätta lite vad som hände igår på hitresan. Det var lite sådär då. Det började med att vi kom för tidigt för att jag hade kollat fel på tiden, självklart. Så jag typ hade parkerat bilen och grejer vid typ 3-tiden tror jag, 23. Jag åkte ut till flygplatsen, var där till 4. Och jag tänkte att ja, det blir perfekt, för att klockan 5 då skulle vi träffas upp. Så var inte fallet, utan det var 5:30. Jag hade löst 4:30 tror jag, eller någonting. Så vi var där till 3:30 och sov vi det. Så vi fick vänta till 5:30. Checkar in, allting går jättebra. Kommer till kontrollen, inser att man har lite grejer i handbagaget. En hel del som jag fick, jag har stor tagg i typ 2 minuter att plocka upp grejer. Bara lasta upp kameror. Dator, typ allt, hårdiskar och skit. Kommer iväg där i alla fall. Genom kontrollen. Vänta ytterligare till plan ska gå då, när det skulle gå. Jag tror det var 8:50 eller någonting. Så de skulle gå iväg och vänta där, klockan blir 8:50. Vi har uppdaterat tiden typ en halvtimme till. Så att det var till 9:30 var det. För att de har visst en slang som hade gått av, någon hybridslang till någonting. Så det var inte alls bra.
Men de fixade landa på oss, så att vi var väl skulle landa klockan 3 här. Kom till hotellet, hade 4 tiden typ. Men vi var inte här förrän klockan var 6. Så ja, det var ganska kaos. Och sen kom man hit. Det var ingen jävla ordning heller, för de missade väskorna. Så det var inte på dem tid. Men när man äntligen kom fram i alla fall, så då var det bara att gå och lägga sig. Så att ja, det var gårdagen. Idag har jag inte gjort så jävla mycket heller. Det var mest att det här, så att imorgon vill jag filma mer vad som hände, så säger jag godnatt, så hörs jag i nästa video. Hej!